Hejsan Matte 2B-gruppen. Här kommer lösningar på några av de här algebrauppgifterna som ni fick. Med tanke på hur mycket kommentarer jag fick över hur ringrostiga många av er kände er på matten så kan jag tänka mig att några av de här algebrauppgifterna ställer till en del bekymmer. Så då gör jag D-uppgifterna på allihopa så att ni har lösningar på dem fullständiga då, som ni kan följa. Första uppgiftens D-uppgift ser ut så här. 5 minus och så parentes 4x plus 1 slut parentes och 2 plus 2x. Och då, mina vänner, vill jag först vara med. Ni vet det här med strukturen som vi pratade om på förra passet. Jag vill alltså alltid att ni skriver upp hela uttrycket som ni har. Och att ni är jättenoga med strukturen. Varför är jag det? Jo, för jag vet av erfarenhet att det är så galet lätt att ni glömmer bort minustecken här och där ifall ni inte har en god struktur i era lösningar. Vi vet att vi måste börja med en parentes istället för subtraktionen eller additionen. Och nu har vi ju faktiskt minus framför parentesen och då var man tvungen att vara lite extra noga när man tar bort den. För kan vi lösa någonting inuti parentesen när vi har en x-term och en vanlig sifferterm? Nej, då måste vi ta saker och ting en i taget. Så femman gör vi ingenting med, utan den bara skriver vi upp. Och nu ska vi ta bort parentesen. Så då betyder det att vi ska ta bort 4x. Då blir det ju minus 4x. Och så ska vi ta bort en plus etta. Och tar man bort en plus etta så blir det ju som att skriva minus 1. Och sen har vi den här plus 2x som vi bara flyttar ner. Då har vi uttrycket utan parentes. Sen så, om ni vill, några av er tänker säkert direkt, ja, 5 minus 1 är ju 4 och tar x-termerna för sig. Men gör jätte, tills ni känner er helt trygga och säkra på det här, gör ett sånt här sorteringssteg där ni tar siffertermerna för sig och x-termerna för sig. För grundregeln här, om man ska få det här att bli rimligt och vettigt, det är ju att man tar siffrorna för sig och x-termer för sig. Och håll ordning på tecknen. Lova mig att ni kollar ordentligt vad ni har era tecken, för det är oftast de som ställer till bekymmer. Står minustecknet framför 4x, då hör de här ihop här. Då går det inte att liksom lämna kvar minustecknet här och sätta något plus framför istället. Nej, det står här, ta bort 4x. Då måste minustecknet hänga med. Så 5 minus 1 får vi 4. Och här har vi alltså minus 4x plus 2x. Hoppas ni håller med om att då blir det totalt minus 2x. Vi har minus 4, lägger på 2. Och det är det här som är svaret. I uppgift 2 såg det uppgiften ut så här. Nu har vi två parenteser. Och vi har en faktor framför. Och då var ju minnesregeln här att man multiplicerar in i parentesen. Så den första parentesen får vi ta först 3 gånger 4. Sen har vi inget minustecken eller någonting, så då kan man ju faktiskt ta bort den direkt nu. Men känner ni er minsta osäkra, behåll den. Men jag kommer ta bort den direkt. 3 gånger 4, då får vi 12. Och sen får vi 3 gånger minus b. Minus 3b. Sedan så har vi minus 2 gånger 5b. Så då måste man dels ta hänsyn till minustecknet och sen 2 gånger 5. Så det där blir minus 10b. Och sen har vi minus 2 gånger minus 1. Negativt gånger negativt blir positivt. Så där får vi, och 2 gånger 1 är ju 2. Så då blir det plus 2 där. Och ta och pausa filmen och kör det här igen om ni känner er lite osäkra på det. Och självklart fråga mig på lektionen om det går för snabbt det här. Och så bara flyttar vi ner 2b.
Då ska vi se, då har vi några siffertermer. Vi har 12:an och vi har 2:an. Och så har vi några B-termer. Och vi kan ju göra ett sånt här sorteringssteg bara för att vi kan. Så vi tar 12 och så plus 2. Det är våra siffertermer. Och våra B-termer är ju 3, minus 3B minus 10B plus 2B. Siffertermer för sig, B-termer för sig. 12 plus 2 är 14. Minus 3b minus 10b, då är vi på minus 13. Men lägg på två stycken, då landar vi på minus 11b. Och det är det som är vårt svar. Uppgift 3. Här ska vi lösa en ekvation. Notera, här hade vi uttryck. Inga likhetstecken där, vi bara förenklar. I trean ska vi lösa en ekvation. Och busigheten här består ju i att vi har x-term på båda sidor likhetstecknet. Grundregeln då, för att göra det så enkelt som möjligt, det är att man hittar den minsta x-termen. Och vilken är minst av minus x och 2x? Ja, det är ju minus x. Då vill vi ta bort den. Hur får man bort minus x? Vi tar plus x. Men har vi tagit plus x i vänsterledet, då måste vi göra det i högerledet också. Tian bara flyttar vi ner, den har vi ju inte jobbat någonting med. Och minus x plus x, det blir 0. Det behöver vi inte ens skriva ut. Men här har vi 2x plus ett x. Visst blir det 3x. Och så minus 11 som vi bara flyttar ner. För att lösa en ekvation vill vi ju ha x-termen ensam. Så vi vill få bort det här minus 11. Hur får vi bort minus 11? Jo, vi tar plus 11. Men har vi gjort det i högerled måste vi göra det i vänsterled också. 10 plus 11 blir 21. Och kvar i högerledet har vi 3x. Då vet vi att 3x är 21, men vi vill ju veta vad 1x är. Hur får vi bort gånger 3? Jo, vi dividerar med 3. För det kommer ni ihåg, står det ingenting så är det ju alltid multiplikation. Och har vi dividerat med 3 i högerledet så måste vi göra det i vänsterledet också. Och 21 delat på 3, det blir ju 7. Och sen brukar vi ju alltid skriva det x är lika med 7 åt det hållet. Så att det är svaret. Hoppas ni är med på det. I fyran har vi en ekvation igen, för det finns med ett likhetstecken. Och vi har parenteser och vi har negativa tal och vi har x-term på båda sidorna. Så den ska vi ta bort och den där ska vi ta bort. Så. Då behöver vi jobba med parenteserna först. Där, vad är det? Där. Så, vi multiplicerar in tvåan här. Och för att få bort den här parentesen måste vi ta hänsyn till att det är minus här. Vi ska ta bort x och ta bort ettan. Så, 2 gånger 3 är 6. Och 2 gånger minus x blir minus 2x. Och det här ska vara lika med. Tian bara flyttar vi ner. Och så ska vi ta bort x och vi ska ta bort en plus etta. Då är det ju som att det blir minus 1. Här då så kollar vi, nu har vi x-term i båda leden, det gillar vi inte. Vi vill hitta den minsta x-termen och ta bort den. Och här är det ju faktiskt minus 2x som är minst. För minus 2 är ju faktiskt mindre än minus 1. Hur får vi bort minus 2x? Vi tar plus 2x. Och då måste vi göra det på båda sidorna. Så då får vi 6 och det där blir ju bara 0. Så det behöver vi inte ens skriva ut. Vi flyttar ner tian. Minus x plus 2x. Håller ni med om att det blir plus 1x? Och så har vi den där minus ettan. Här vill vi ju få x-termen ensam. 10 minus 1 får vi ta först. Så vi bara flyttar ner den här sexan här. 10 minus 1 är ju 9. Och så har vi x-et. Nu vill vi ha x-et ensamt. Hur får vi bort den här nian? Ja, det är ju som en plus 9. Då tar vi minus 9. Och det får vi göra på båda sidor för att få bort den. Och här kommer det ju bli ett negativt tal då. För 6 minus 9. Visst blir det minus 3.
Och så har vi bara x kvar där. Så svaret här det är att x är lika med minus 3. I 5D, då har vi både x och y och likhetstecken, så det är ju en typ av ekvation. Men kan vi lösa en ekvation som innehåller två obekanta? Nej, inte just nu. Men frukta icke, innan det här kapitlet är slut så ska ni få lära er hur man gör ifall man sätter upp ekvationssystem. Men inte just nu. Nu ska vi lösa ut y. Och då betyder det att vi vill ha y-termen ensam på ena sidan. Och då tittar vi, var har vi flest y? Jo, det har vi ju här. Så om vi tar bort det här y-et, tar minus y, och då måste vi göra det på båda sidor. Då får vi x plus, och då blir det 2 y kvar här, är lika med 5x minus 12, eftersom y här blir, y-termerna blir 0. Vi vill ha y-termen ensamt eftersom vi vill lösa ut y. Så vi vill få bort det här x-et. Det är som ett plus x. Och det får vi bort genom att ta minus x. Och då gör vi det på båda sidor. Då har vi 2y är lika med. Och jag hoppas ni tycker det är okej att det blir 4x där. Minus 12. Och det är ju två stycken y, men vi vill ju veta vad ett y är. Så vi dividerar med 2. Och då måste vi göra det i alla termerna. Så då får vi y är lika med 2x minus 6. Och då har vi löst ut y. Och avslutningsvis så fick ni ett litet problem här. Summan av ett tal är 81. Nej, summan av ett tal och 81 är 4 gånger så stort som talet. Kalla talet för x och skriv en ekvation. Då använder vi ledtrådarna som vi har fått. X var ju talet. Och summa, mina vänner, det är ju räknesättet addition då som vi har, alltså plus. 81 ska vara lika med det här talet gånger 4. Och då skriver vi ju det som 4x. Återigen då, på samma sätt som här uppe, så har vi en ekvation som innehåller x på båda sidorna. Vi hittar den minsta. Hur får vi bort ett x? Jo, vi tar minus x, och då måste vi göra det på båda sidor. Då har vi kvar 81 i vänsterledet och 3x i högerledet. Och hur får vi bort här 3x? Vi vill ju ha 1x. Jo, vi dividerar med 3. Och då får vi alltså att x är lika med 81 delat på 3. Det blir ju 27. Så. Och det är svaret. Så där har ni lösningen på 6 stycken algebrauppgifter. Tack så mycket!